Ja, Frida Östberg, numera expert i SVT, men också en lång bakgrund i landslaget. Stora delar tillsammans med Lotta Schelin. Hur känner du idag? Nej, det är jättetråkigt. Vi har ju aldrig känt att det är på väg och att dit hon har varit på väg senaste året. Men det är jättetråkigt att man inte får avsluta på planen och välja själv när man ska sluta. Utan, ja, det är en fantastisk fotbollsspelare. Hon har verkligen visat fram internationellt också vilken klass hon har hållit under så många år. Och det tycker jag också är extra imponerande med Lotta. Det är ju att den här härliga personligheten och energin som hon har haft runt omkring. Även fast hon har varit den här stora stjärnan på plan så har hon haft en otrolig ödmjukhet och sett alla människor utanför planen. Jag frågade Therese Sjögran här tidigare om hennes första minne av Lotta Schelin som fotbollsspelare. Vad är ditt? Ja, du, det var faktiskt när hon kom till Algarve där, när Marika ringde. Glad, frisk fläkt, mycket mod att se möjligheter. Och Algarve så hängde hon faktiskt upp en straff uppe i krysset, tror jag, den turneringen om jag minns rätt. Så att, nej, men just det här att liksom enkel och man är där man är och liksom att hon vågar bjuda på det och så där. Och det smittar av sig också. Det blir väldigt positivt till övriga gruppen som är där. Landslaget har vi fått vänja sig och klara sig utan Lotta Schelin det senaste året. Men vad tror du att det kommer betyda i det långa loppet att vi inte har en sån här stor stjärna i laget längre? Det finns alltid två sidor av det. Det blir lätt att man kanske lägger sig och förlitar sig på den här stjärnan som man har haft. Och det kan, tycker jag kanske också att man har sett de år när Lotta har haft lite tuffare med sin form och sådär. Att det har inte riktigt varit någon som kliver fram. Jag tycker idag att vi ser Fridolina Rolf som ett bra exempel på en spelare som är på väg fram. Det finns även andra spelare, Anvegård till exempel och sådär. Så att det är såklart att det kommer nya spelare och man hittar nya lösningar för att man tvingas till det. Men det är såklart att Lotta kommer vara saknad med hennes djupledsspel, hennes avslut. Så att, och då såklart den hon är vid sidan om. Tar sig Sverige till VM utan Lotta Schelin? Ja, men det tror jag att man gör. Mycket handlar om att fokusera på sin egen prestation här och nu idag.